Hej och välkommen till GEG Swedens lärartips i oktober 2024. Hej Anna-Lena! Hej Rakel, trevligt att träffa sig här i den vackra hösten. Ja visst är det. Och det som är det bästa är att vi har en massa roliga, härliga tips att dela med oss av. Ja, så att vi kan, nu när vi har lov också så kan man ju få testa dem här ordentligt innan vi kommer tillbaka till vardagen. Tills alla eleverna kommer tillbaka. Precis. Ja. För vi har ju något att fira faktiskt. Vi har ju någonting. Ska vi se här om jag kan bläddra. Så. Google Classroom 10 år. Ja, det tycker jag vi fortsätter att fira. Och då tycker jag vi kan fira oss lite också. Eftersom vi i GEG Sweden också firar 10 år. Så passar det ju bra att köra det här tillsammans, tänker jag. Tjoho! Så vi kör, vi firar hela året helt enkelt. Ja. Vi har ju en massa roliga nyheter här, Anna-Lena. Vad är det du tänker visa för någonting? Ja, idag är det inte så jättemycket nyaste nyheterna, utan saker som har funnits ett tag men som ändå är bra tips, tycker jag. Så att dels lite hur man kan ändra utseendet i sitt classroom, hur man kan anpassa flöde och kommentarer och vilka e-postaviseringar man ska få från de classroom man är med. Så lite det tänker jag vi visar. Kul, kör! Ja, och det här med att anpassa sitt classroom. Man har ju en viss val vad gäller de här headerna och det finns bilder som är inlagda. Men man kan faktiskt skapa egna också. Och det kan jag brukar göra mina i en Google-presentation. Det man får tänka på att man gör dem ganska smala och långa. Och så skärmdumpar jag dem. Just det, så de passar in. Och så lägger jag in dem. Man får också tänka på att när man lägger in en egen bild så blir den lite mörkare. Så gör den gärna jätteljus. Men och så kan man ju också anpassa färgerna lite grann på de här punkterna som kommer framför uppgifterna. För att få classroomen att se lite annorlunda ut. Så eleverna lättare känner igen sig vart de är någonstans. För det är ju just det. Det här är ju lite bildstöd kan man nästan säga. Att eleven känner igen, ja just det, det är det klassrummet jag ska till. Det är till Anna-Lena och svenska till exempel. Jättebra. Och så är det ju kul också. Ja, precis. Jo, en annan sak som jag alltid gör när jag startar ett nytt classroom, för jag jobbar ju med de yngre eleverna, det är att jag går in och ställer om flödet så att bara jag kan göra inlägg. För annars tycker barnen att det är jättekul att gå in och skriva hej och tjena och alla andra konstiga ord och använder det mer bara som en lekutrymme. Men där vill ju jag kunna lägga in saker om jag vill berätta någonting eller just det här kan ni gå till. Så då väljer jag att det är bara jag, bara lärarna. Och de här hittar man under kugghjulet. Så det måste man ställa in för varje klassrum. Och så kan jag också välja att dölja aviseringar. Och aviseringar, vad är det? Jo, det är ju när du går in i ett klassrum så har man ju headen överst. Och sen kommer en rad, rad på rad på rad på rad på rad. Där det står Anna-Lena har skapat uppgift, drallala. Och Anna-Lena har skapat uppgift, drallala. Och när jag döljer aviseringar, då får jag bort hela det flödet. Och då kan jag också bara lägga dit saker som jag verkligen vill att eleverna ska se. För det blir ju så att blir det för mycket så läs. Alltså det blir ju så att man ser inte skogen för alla träden eller någonting. Tvärtom. Och då blir det för mycket så läser man ute. Och då kan det vara bra att ta bort lite och bara fokusera på det som är viktigt. Absolut. Så i alla fall för de yngre barnen. De äldre barnen de kanske klarar av att hantera det här med chattar och det på ett annat sätt. Men du Rakel, en till sak som man verkligen kan drunkna i. Det är ju e-postaviseringar från alla classroom där man är tillagd som lärare. Jag håller med. Och det här också på kugghjulet kan man gå ner. Och det här gör man för alla classroom. Inte bara i varje klassrum för sig, utan jag kan gå och välja vad är jag vill ha e-postavisering om för någonting. Vill jag inte ha några alls eller vill jag ha för lite olika? Och det här kan man faktiskt eleverna också gå in och ställa om. Så att de också får lite andrum i sina brevlådor. För jag tänker att om man hela tiden får en massa aviseringar, då blir det också precis som med flödet. Man drunknar i informationen. Och då ser man till slut inte den information som man bör se. Så det här är ett bra tips. Det är små enkla grejer men gå gärna in i det här kugghjulet. Det finns mycket inställningar där som kan vara underlätta och som kan göra det enklare att hantera sitt classroom. Toppen!
Men nu lämnar vi lite Classroom. Här är en annan lite rolig grej. Ja, i Google Translate. Jag har ju mest översatt, eller mest, jag har ju bara översatt text. Att man skriver in en text och så får man den översatt till valfritt språk. Men så har jag också lärt mig att jag faktiskt kan ju översätta bilder också. Alltså inte att jag lägger in ett foto och det blir omgjort. Utan om jag har en bild där det finns text. Till exempel en jättebra mall på olika begreppskort eller någonting. Och så vill jag översätta det till ett annat språk. Då kan jag ta den här bilden. Jag tar en bild av de här. Lägger in bilden i Google Translate. Och så översätts då texten som finns i bilden. Översätter dem till det språket jag har valt. Men all layout och övriga bilder som hör till, de finns kvar. Så det här tycker jag är jätteanvändbart. Så jag blev så glad när jag fick lära mig det här. Och sen sparar du ner den på något lämpligt ställe där du vill ha den sen då? Ja, kan jag bara ladda ner den till min drive. Det är ju superbra ju. Det är det här som är AI i nästan alla funktioner nu för tiden. Så byggs det ju in på något smart sätt. Det är väldigt käckt. Ja, och man tänker inte på att det är AI för att man bara, det händer. Mm. Superbra. Nu ska vi se vad vi har mer. Här en grej till här som också är i själva datorn i Chrome. Ja, det är ju det här med läsläge. Det finns ju jättemycket bra webbsidor på nätet. Jag brukar ta min favoritskräcksida, SO-rummet. Det finns jättebra texter. Men det är så otillgängligt med det är bilder och det är länkar och det är flöden på sidan. När man går in på SO-rummet då och så väljer jag att klicka upp den här i läsläge. Då kommer upp en spalt som jag kan till höger på min skärm och den här kan jag göra bredare eller smalare. Och då kommer bara texten upp där. Så försvinner allt det här som stör runt omkring. Så kan jag ställa in lite grann vad vill ha för texttyp. Jag kan välja om det ska vara längre mellan raderna. Jag kan också välja om det ska vara längre mellan bokstäverna. Allt för att öka tillgängligheten. Men så dök det upp en till grej för inte allt för länge sedan, Rakel. Och det är ju det här att jag kan också få texten uppläst direkt i läsläge. Med olika hastighet till och med. Ja, och jag kan också välja lite olika röster. Det finns massor med språk. Och jag tror att på svenska fanns det i alla fall en 4-5 olika röster att välja på. Mm. Så det var helt okej. Och just det här att sortera bort det som är lite extra som gör att det blir rörigt och svårt att koncentrera sig. Det här är ju ett sånt här exempel på att sortera bort, göra det enklare, renare, fokusera på rätt sak. Verkligen. Mm. Och det här är också så, Anna-Lena, flera av de här sakerna som vi nu säger, de tänker vi ju att vi ska längre fram gå lite djupare in och kanske visa lite mer exempel på hur man kan använda det på ett praktiskt sätt med elever. Ja. Så det blir spännande. Ja, det får ni hålla utkik efter. Mm. Och här är ju en sak som jag tycker är lite roligt. Det är ju inte bara för elever utan även för oss som jobbar i skolan och har så mycket dokument med massor med text. Och för att inte drunkna som vi nu har pratat så mycket om så kan man nu i vänsterkant så dyker det upp en liten list kan man säga där man kan göra tabbar. Och du kan kalla de här tabbarna, nämna dem vid namn, skriva rubriker, kan lägga lite bildstöd med en emoji, göra underflikar så du får lite ordning och reda och lätt hittar i ditt dokument. Man kan dela det med andra och ha olika namn på de här flikarna där man vet att här är Anna-Lenas flik, här är Rakels flik. Så kan man också göra det lite enklare att få en överblick eller sortera sitt arbete. Mm. Den gillar vi. Verkligen, och slippa de här långa dokumenten som aldrig tar slut. Utan man får det lager på lager. Så bra. Mm. Framförallt också då när man ska dela det med i ett arbetslag eller i ett grupparbete så är det ju smidigt att göra det så. Ja. Och den här tycker jag är lite rolig. Nu har det ju kommit här upp. Om man tar sin lilla mus och drar den högst upp i hörnet där på den här rutan så kan man få olika sätt att dela upp sin skärm på. Kan dela den på mitt och på olika sätt, men så kommer det där längst ner flytande
fönster. Det tycker jag är lite roligt. Flytande knapp. Då blir liksom fönstret som ett litet flytande fönster som kan flyttas runt. Och så kan du ändå öppna en annan webbsida eller en annan flik. Och så har du liksom en flytande fönster i bakgrunden. Lite roligt. Om man är lite så här som håller många fönster öppna samtidigt, så kan det här vara väldigt praktiskt faktiskt. Så testa gärna det. Är det så då, Rakel, att jag kan välja vart jag vill att det här fönstret ska ligga någonstans på skärmen också? Du kan dra runt det och du kan ändra storlek på det och du kan redigera det på olika sätt. Och sen när du vill avsluta det så återgår det till den formen som det hade innan. Bra tips. Testa gärna det. Ja. Och här är också en sån här lite rolig sak som man kan testa sig på. Om du gör Google-presentationer, så bredvid när man ska starta bildspel så finns det en liten pil. Och där kan ju då välja lite alternativ. Presentationsvyn finns ju från början. Nu finns det ett nytt visningsläge där nere där man också kan välja lite olika inställningar. Du kan dela alltså med dubblera på en annan skärm. Och det kan också vara praktiskt att använda i olika sammanhang. Verkligen. Mm. Så den kan man också laborera lite med. Det finns mycket sådana här små smarta tips. Man får nästan testa sig fram själv. Ja, och det dyker ju upp lite sådana här smarta tips här och där. Så håll utkik. Men någonting annat som vi också håller utkik efter, Rakel, har vi här. Ja. Det här, om ni inte har sett det här, så gå in och kolla på Skapat för lärande. Det är 6 stycken olika webbinar. Det finns några kvar, tror jag. Är det ett kvar nu? Tredje. Två kvar. Bra. Man kan se dem i efterhand också. Så skanna gärna QR-koden eller sök upp, googla på Skapat för lärande. Så här finns massor med roliga och smarta och kreativa tips som du kan få för ditt arbete i skolan. Men visst är det så att man får registrera att man vill vara med och titta. Och då får man en länk så man kan hitta alla inspelningar och så. Precis, du får anmäla dig till något av webbinaren. Och så då kan du sen även titta på dem i efterhand. Toppen. Precis. Vad kul. Ja. Nu har vi delat med oss av de tips som vi hade just nu. Och längre fram i november så har vi en litet spännande nytt verktyg som vi tänker presentera också. Ja, det ska bli kul. Det ser i alla fall jag fram emot. Så håll utkik och tills dess ha riktigt skön höst. Ha det bra.